Ja, men några saker. Jag minns några saker då. Det lät sådär. Du sov typ 5 timmar innan. Och sen så vaknade du precis när vi skulle gå in. Och sen så skrek du. Sen så var det ju väldigt fint att du fick ju hälla upp dopvattnet. Sen någonstans här så tyckte väl Sigrid också att det började bli lite läskigt. Så att hon kände att hon behövde vara på mig också samtidigt som... Som Elvira, så att alla hängde på mamma. Det var ju mysigt förstås, men kanske inte helt praktiskt. Ja, du blev dött. Du fick vatten på dig. Och Sigrid fick torka, tror jag, också. Så det var liksom fint att stora syster fick vara med så och vara involverad. Vet jag, avslutade ju sen med att blåsa såpbubblor. Alla ungarna blev frambjudna och liksom... spräcka såpbubblor. Det tror jag Sigrid tyckte var roligast. Då satt jag nog och matade dig under tiden, för att då var det lite surt. Men det är inte.